Senare fan, idag så är vi på Driftmasters European Championship i Fällfors. Ta det här utanför depån, för det är så jävla högljutt där med alla bilar. Idag så är det ju lördag, så idag är det ju själva tävlingen. Igår var det kval och grejer. Jim tog sig tyvärr inte vidare till tävlingen idag, så det var lite synd. Ville kika på han. Det är jävligt coolt att för det första att DMEC är i Sverige, för det började de med förra året. Och sen för att det är så jävla nära där jag bor, för det är ju utanför Skellefteå, så vi har ju typ en lång tid det kan ta att köra hit, 1,5 timme, en timme kanske. Eller ja, 2 möjligtvis. Så det är jävligt nära om man jämför med typ allting. Och DMEC är ju den bästa driftingserien. I år så hade ju till och med Kalle Rovanperä tid nog i schemat för att köra den här tävlingen. Ni vet ju säkert vem det är, men han kör ju VRC i vanliga fall. Förra årets VRC-vinnare av hela serien. Och han gjorde jävligt bra av sig nu nyss i Japan. Så det blir coolt att se hur det går för han idag. Jag hejar på Kalle i alla fall. Men vad fan, vi ska kika lite. Oh! Doom shot, motherfucker. Motherfucker. Doom shot, motherfucker. Motherfucker. Du, grabbar, det är dags. Nu, tjejer, lyssna strax. Jag har någonting för du. Det är time att börja dansa jänka nu. Vänster, högersida. Bakåt. Res dig fram och stopp. Vänster, höger, du vill. Vi ser så lätt. Och stockar vän. Det gör musika vän. Jänken, hurra med den. Och nu lever kärleken. Vänster, högersidan upp. Bakåt, res dig fram och stopp. Vänster, höger, du vill. Pettersson, där är din stora chans, Andersson. Sådär då var vi faktiskt hemma från DMEC och tillbaka i garaget. Vi kan se om det kan bli lite ljusare här med att skruva på kameran och grejer. Jag filmar ju lite där, inte sådär skitmycket. Satan vad gult där inne. Där har jag faktiskt lärt mig kameragrejer. Man måste ställa om vitbalansen när man hamnar i olika ljusa grejer. Jag hade ju bara läktarplats där liksom. Så jag ville inte bara filma massa jävla klipp från exakt samma vinkel hela jävla dagen. Jag var ju mest bara där för att kika. Men det var gött i alla fall. Skitkul att vara där. Och bra körning. De kör som fan i DMEC nu. Men jag tänkte säga, videon är lite kort just nu. Men jag kom hem och så låg det ett K-racing-paket inne på Coop. Så jag tänkte vi kunde ta och kolla på det. För jag var borta med toppen förra veckan. Och den är nog till och med färdig. Men jag glömde lämna någon nummer eller kontaktuppgifter till han som planar. Så att jag får väl ta och ringa och höra om det är färdigt eller hur det ser ut. Jag sa åt han att ta av 1,5 millimeter från standardmått. Och då kanske ni tänker, satan, det var lite. Och det ska jag plana mer. Men det är så det ser ut i alla fall för det jag ska göra med bilen. Så skitsamma, 1,5 millimeter blir nog gott. Frågan om portningen också. Sen jag filmade den videon så filade jag lite mer på instruktionskanalen och grejer. Men det kan jag visa er sen när jag fått hem toppen igen. Men han sa typ att det såg rätt gött ut.
Såg rätt gött ut, du hade kunnat ha mycket mer material typ för att få ut max, men ja, var väl inte sämst. Och sen så sa han att jag skulle runda av en kanten till förbränningsutrymmena för att spika dem inte lika lätt. Men det lär vi göra när vi får hem toppen, så jag får visa er det då. Däremot så åker jag till gatubil redan på onsdag, så vi får se. Jag tror inte jag hinner få på det där innan vi ska fara. Men jag sa inte vad jag ska köra med för kam, så jag tänkte att vi kunde kolla i lådan här, va. Jag kan hoppas också allihopa att allt ligger kvar i lådan, för den fet jävla reva i hela sidan här när jag hämtar den. Postnord. Just det, här ligger någon jävla packning till oljelocket. För att det oljelocket som jag graverar har jättedålig packning, så det måste vi byta. Packbox till kamaxen, för det hörde jag inte följde med sotningssatsen. Jag har en Biltema sotningssats där uppe, det kanske följer med, fan vet jag. Köpte en sån i alla fall. Så har vi en täckbricka till fördelaren, för jag kör ju med Wastefire-spolet på min bil eftersom jag sprut. Det ser så ut som en fyrkant som man sätter i motorutrymme och drar tändkablarna ifrån. Så jag behöver inte fördelaren, men den sitter kvar på motorn. Och ja, för att annars som är det ett stort hål där kan man köpa en sån här liten bricka istället. Sätta dit, inte sämst. Köpte jag nya toppbultar också, bara original. Man kan ju mäta upp dem och se om de fortfarande funkar, men ja, köpt nya i alla fall. Det är inte så dyrt till en Volvo. Nya muttrar och pinbultar till avgassidan. Det är samma på insug och avgassidan, men jag kommer bara byta på avgassidan för att insugssidan går till Aldersant. Och nu bara för att jag har sagt det så kommer jag dra av alla dem. Så tänkte jag att vi skulle byta kamrem också. Kamremskit här med spännare. Nu till det spännande här. För en sån här har jag velat prova hyfsat länge. Det är inte så här skitfränt, men den verkar vara jävligt ordentligt paketerad i alla fall. Vad är det här då? Det här är en H-kam. Om ni kan se det. Det kommer aldrig fokuseras, skit i samma. Det är en H-kam i alla fall. Det här är ju KL Racings H-kam. Så den är ju typ eftermarknadskonstruerad. Men H-kammen i alla fall, förutom GT6an, den räknas ju typ inte riktigt dock, för det är så här typ Volvo Performance sortiment, och lycka till att få tag i en sån. H-kammen satt i B23E, ett i typ 240 mellan 79 och 80, tror jag. Ni kan rätta mig om jag har fel. Men H-kammen är typ den hårigaste originalkammen du kan ha. Den har mest lyft och längst duration och allt sånt där gött. Vad betyder det då? Jo, de trycker ut ventilerna längre och längre stund liksom. Men en M-kam i alla fall har typ 9,5 i lyft. Är det millimeter då? Kanske är det. Ingen aning. Men det står i alla fall att den har 9,5 i lyft. Jag vet inte vad det är för duration. Den här har 12 i lyft och 11,5. 12 in, nej 12 ut, 11,5 in. Tror jag. Och typ 2,68, 2,72 duration, någonting sånt. Jag minns inte exakt, men den har i alla fall mer lyft, så att då kan vi suga in mer grejer och så håller det på ännu längre, så då kan vi suga in ännu mer mängd liksom. Då får vi in mer luft och mer bränsle i spisen. Så att då ska det gå göttare helt enkelt typ. Det som är schysst med en H-kam, det är att när bascirkeln liksom, den är samma storlek som original, så du behöver inga lash caps eller förlängda ventiler. Och om du kör lash caps verkar lite bök, och man kan inte köra så mycket launchkontroll kanske om man har otur, för de kan typ hamna på snedden eller något. Sen orkar jag inte köpa massa skit och hålla på och ställa in det. Det blir bara dyrare och drygare ändå. Sen kanske det har hänt att någon har fått en sån här att det inte riktigt har stämt, så de har behövt justera spelet ändå. Jag tänkte bara slänga in skiten och skruva fast och inte ens kolla, för att jag orkar fan inte. Det får fan bli bra det där. Jag tror på det här. Jag får säga kanske mät, men alltså i ärlighetens namn, jag kommer bara skruva fast skiten och köra. Du behöver ingen ställbart kamdrev, du behöver inga lash caps eller någon sån skit, det är bara skruva in det. De går på typ 1,6 och man bör få hyfsat mycket mer att köra med i alla fall. Så det är därför jag valde en sån kam, och ska bli skitkul att prova. Det här kör ju typ alla wokare med, såna här H-kam. Så att ja, de går inte så jävla fort de heller, men den går ju fan fortare än min bil i alla fall. Hej Saga. Jag lånar mick då.
Sagga, nu kommer du mitt i min video här. Vill du kolla på kammen eller? Ja, mitt. Ja, den ser jävligt fin. Helvete. Blir det mycket höjspörs? 100 VHP minst. Ja. För att ha brutit. Ja, nej men det var väl typ egentligen allt jag hade att säga. Får hoppas att det går gött. Sagga tror på 100, jag tror på 82 VOP. Så jag hoppas ni tyckte om det här. Gör ni det så kan lämna en tumme upp. Tyckte ni var helt sämst så lämna en tumme ner. Ni kan hitta en sån skit här nere, typ Instagram och grejer. Så får ni ha det så bra så hörs vi igen i nästa video. Hej. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though